Välkomna till det här avsnittet av Kulturarv i skolan där vi ska prata om historien om Sverige och hur museer har använt det materialet på olika sätt i sitt arbete med skolan. Och vi har med oss en hel rad trevliga och kloka personer i det här mötet som jag nu tänker snabbpresentera för er. Vi har två stycken personer ifrån Lödöse museum, nämligen Marie Schmidt och Ida Hilmer. Hej på er! Hej, Hej! hej! Välkomna hit! Tack! Och ert museum, det ligger ju en bit norr om Göteborg, eller hur? Och är fokuserat på fynd från en medeltida stad som har legat där en gång i tiden. Precis. Vad bra. Sen har vi med oss fler folk från Västsverige. Kristina Torell och Elisabeth Korsander från Bohusläns museum. Är ni här också? Jajamän, hej hej. Ja, det är vi. Hej. Hej på er, jag bara hostar jag. Men jag menar att det är nästan som hurra. Och Bohusläns museum, det är ju ett länsmuseum, eller hur? Som ligger i Uddevalla. Och ni har ju både natur- och kulturhistoria på ert uppdrag. Så ni har liksom många strängar på er lyra. Kul att ni är här. Tack. Kul att vara här. Och sist men inte minst så har vi ju Eva Blomqvist ifrån Friluftsmuseet Skansen i Stockholm. Stämmer bra det. Hej, hej. Hej Eva, välkommen. Tack. Världens första friluftsmuseum. Precis. Fina grejer. Ja. Kul. Så det är tre ganska olika museer som ni har. Ganska olika uppdrag. Som ändå har på olika sätt valt att arbeta med det här materialet. Så min första fråga till er egentligen, det är liksom, hur tänkte ni? Hur gjorde ni när ni hakade på det här idén? Jag tror att jag går till Ida och Marie först. Ja, alltså, om man säger som så här, vi fick ju frågan om vi ville vara med i historien om Sverige. Och sen var ju det lite osäkert ganska länge om vi skulle bli bortklippta eller ej. Men i alla fall så därför så var det så här lite hattigt fram och tillbaka. Ska vi våga liksom satsa på det här? Men så sa vi att vi gör det och sen så får man bara förklara för folk i så fall. Men som sagt, och det vårt lilla avsnitt handlar ju då om barn på medeltiden. Senmedeltiden ska jag säga. Så efter digerdöden. Och om barnarbete och leksaker. Så det var det vi liksom valde, kan man säga, att satsa på dels ett samarbete med Lilla Edets kommun där vi hade åkt ut i förskolorna. Och sen så hade vi ett samarbete med högstadieskolorna också i Lilla Edet och gjorde då en lektion kring mänskliga rättigheter kopplat till det här med barn, barnarbete, barnäktenskap och så vidare. Så det är väl främst det som vi satsade på. Sen var det ju lite andra grejer också. Så. Ja, sen är det ju mer programverksamheten också som jag har försökt koppla samman det med. Sportlovet till exempel byggde vi upp mycket kring de temana. Så det var det ju lek och leksaker och isläggarna som vi precis. Hade med då. Så medeltida skridskorna och så. Ja, så. Precis. Ja, det var ju ett tacksamt ämne vi fick på sätt och vis. Det var det. Ni har fått många ingångar där, märker jag. Ni har gjort många olika saker. Och ni var ju liksom med i själva tv-serien. Med ja, Marie. Jag var med i 2 minuter. men våra fynd var ju med då. Så det är ju framförallt saker som hade med barn att göra. Så det finns bland annat ett tegelsten. Eller vi har flera stycken tegelstenar där barn har klivit. Och då har det tolkats som att det var... De hjälpte till helt enkelt. Det finns även, man har hittat fingeravtryck och sånt i tegel. Så det är ett ganska tungt jobb, men det var väl säkert bra att sätta barnen på och trampa. Lera kanske. Så.
Ja, men spännande. Jag tror jag kommer tillbaka till er om en liten stund. Men jag tänkte jag ska höra, hur var det i Bohuslän? Var ni också liksom med i själva tv-serien? Eller hur kommer det sig att ni liksom hakade på? Ja, jag kan ju börja. Vi pratade väl ganska tidigt, så fort man fick veta att den här tv-serien skulle komma, så började vi att prata om vad vi skulle kunna haka på i det här. Och då var det ju bland annat att dels göra en utställning och kanske också då att vi skulle berätta historien om Bohuslän, eftersom den inte är riktigt ja, det skiljer sig lite grann från övriga delar av landet. Så jag tänker på södra Sverige och Västsverige. Så. Men vi började ganska tidigt planera både utställningar och sen gjordes det ett stort programarbete. Och det har varit historiekvällar. Och sen så har vi också då gjort skolprogram till detta. Och det som blev lite konstigt, det var ju att den här SVT-serien startade redan i november. Och vår utställning skulle ju öppna 2 mars, för vi följer ju det här året då. Och utställningen blir i 2 delar kan man säga. Den första nu handlar om, vi kallar det för Möt Bohuslän då, från stenålder till vikingatid. Och sen kommer då 1100-talet till 1350. Och det är vad vi har det här halvåret då. Och sen i höst så byter vi då till 1500-talet och fram till 1900-talet. Så vi följer ju egentligen det här året då. Och skolprogrammen delade vi upp i 2 delar. Så Kristina ska ju få berätta lite grann här också. Vi delade i ett som handlar om stenålder och vikingatid och sen ett som då handlar om medeltiden, tidiga medeltiden. Och vi har ju erbjudit skolorna detta. Det var väl inte sån rusning som vi hade hoppats på. Det börjar nu kan jag säga att för mig började droppa in lite mer. Jag kan ju tillägga där, Elisabeth, att när vi arbetade med det, redan när vi plockade upp då det här historien om Bohuslän-ämnet, så har vi jobbat med fokusgrupper och referensgrupper från Just det. skolorna. Så vi har haft utställningen i sig, det var tänkt att vända sig till 9-12-åringar, så vi har haft lågstadie och mellanstadie som dels har varit ute med dem i deras närområde, för vi jobbar då utomhus också och tittar vad de har för spännande saker i sin förhistoria och historia. Och de har också fått lektioner inne på museet. Och ett av deras uppdrag var att de skulle hitta det de tyckte var mest spännande och plocka ut föremål från våra samlingar som de tyckte representerade Bohusläns historia. Så det har vi jobbat med. Och även då på höstlovet så hade vi en aktivitet för andra som inte var inom skolan, men att de fick bli någon form av tidsresenärer där och upptäcka. Och sedan då kommer de här föremålen, en del av dem, ut i utställningen. Så har vi jobbat innan också lite grann. Jättespännande. Vi vänder tillbaka till er också alldeles strax. Men vi måste ju få höra hur det var på Skansen också. Hur kom ni in i det här arbetet då, Eva? Ja, men vi kom också in ganska tidigt när vi hörde talas om att de här programmen skulle skapas och man hörde om den här fantastiska succén som det hade varit i Danmark. Och vi tänkte att ja, men vi kan ju inte låta bli att vara med. Vi måste få vara med. Men vi har ju inte varit en in... vi har inte... Det är inga liksom föremål eller så som har filmats här på Skansen. Vi har mer fungerat som en kuliss för väldigt, väldigt många scener i serien. Och vi har också jobbat med skolprogram utifrån det här, men jag tänker att du säkert kommer tillbaka lite till det. Så ni har liksom varit indragna alla 3 museerna fast på liksom lite olika sätt i själva produktionen kan man säga. Det är ju lite intressant. Jag tycker det var spännande. Ja, det är mycket saker som är spännande. Ni ska få förklara lite mer konkret hur ni började liksom prata lite om det, både Lödöse och Bohuslän, men liksom lite mer konkret hur ni har lagt upp det sen då. Men vi kan också komma tillbaka till det där med, ja, men för- och nackdelar med en sån här grej, att det kanske
inte riktigt matchar planeringsåret på något sätt. Det kommer in på tvären. Vi sparar det lite. Jag tänker Ida och Marie, ni började nämna massa saker som ni gjorde. Men vilka, ni har jobbat mot ganska små barn, visst är det så? Kan ni berätta om det? Ja, du, ja. Ska du eller jag? Du. Jag kan ta det. Det var ju ja, som sagt förskolan då, Lilla Edes kommun. Alla förskolor var vi ute i. Det var, hjälp mig med åldrarna nu, men 4-5-åringarna som vi var hos och träffade. Och då försökte vi ju liksom hitta de här liksom knutpunkterna där vi ändå kunde få in lite av de här sakerna som vi har då haft med i historien om Sverige och sådär. Så vi gjorde ju en lektion som hette Djuren i staden, kan man väl säga. Där vi liksom tog och lyfte då, vi har ju fotavtryck från djur i tegel. Och du hade ju även med dig barnfotavtryck och sådär också och visade. Så att vi liksom försökte ändå knyta de här föremålen till liksom, och göra dem förståeliga för de här yngsta grupperna. Och sätta in i kontexten av liksom hur man arbetar som arkeolog och sådär också. Mm. Precis. Då kan man ju tänka sig att, tänker jag, att de barnen inte själva hade suttit och tittat på tv-serien. För den var ju för, den kanske var lite läskig och lite sen också för dem. Ja, nej, det var ju, däremot var det ju många föräldrar som hade tittat på det. Och att de hade pratat om det hemma. Och alltså pedagogerna i förskolan och sådär. Så att de kunde ju ändå, alltså det var ju inte alla som jobbade med historia. Det var liksom en sån här grej som blev lite också sådär att det inte riktigt stämde in då egentligen i deras planering kanske. För de planerar ju också långt i förväg. Med, liksom när Lilla Edets kommun lade det här på bordet att nu kommer Lödöse museum att komma ut till er samarbete. Vissa jobbade med dinosaurier och sådana där saker då. Vissa jobbade med liksom. Så att, men att då, man får ju liksom, man får ju försöka knyta ihop det då och säga så här, okej, okay, vad de som jobbar och gräver ut dinosaurier, är det någon som vet vad det kallas och så där? Och det var det minsann några barn som visste och så där. Så att man liksom förklarar skillnaden i att gräva ut lämningar från dinosaurier och lämningar från människor. Så att man liksom får tvista till det liksom och hitta de här så att säga, beröringspunkterna och ingångarna då. Och så där. Så att, och det tycker jag, det funkade bra i de flesta fall. Sen var det några undantag då. Och sen var det ju en förskola som satsade helhjärtat, kan jag säga. De hade liksom, de skulle ju bygga upp hela medeltida Lödöse för guds skull. Det var liksom, de är väldigt engagerade. De har dessutom gjort en örtagård på förskolan modellerad utifrån vår örtagård här på museet. Då. Så det, ja, de är engagerade, kan man säga. Nej, så det var ju såklart de vuxna för att liksom sammanfatta det. Det var ju de vuxna omkring barnen snarare som hade tittat och därmed pratat om det och liksom, ja, men läste lite sagoböcker och sådär. Vi har ju också, vi tog ju fram då för ganska många år sedan nu en sagobok som vi gjorde med fritids. Som de vissa också använder nu, som heter Den stora drakfejden, som handlar då om lite olika föremål. Och det är som en tidsresa tillbaka till medeltiden som några barn gör från Lödöse museum. Och sådär. Så, att, så man får ju liksom jobba på det sättet att man gör en liten saga av det, så att säga. En berättelse som funkar. Intressant. Jag tänker, hur var det? Bohuslän, ni jobbade med lite äldre barn och med referensgrupper pratade ni om också. Hur funkade, hade de barnen sett den här tv-serien? Eller hur liksom funkade den där kopplingen? Jo, alltså nu började vi med dem tidigare. Så de såg ju serien sen i november då, när den började. Och det funkade väl bra. Det var väl lite att styra in det då på det bohuslänska förhållandet, att inte alla stenåldersplatser har de här skallar på pålar som håller på mottörda, för det fick vi höra att, ja, men vi vet hur det är på stenåldern, för det har de sett då i det här programmen, att där ställde man upp sina anfäder eller förfäder på pålar i ett vatten, ja, fast det var en plats. Så vi fick jobba vidare med det.
Nej, men det kopplade bra an och de blev ju experter på sin egen historia. Så det har varit jättespännande och då fick de ju också hela tidsperspektivet från äldsta stenåldern och fram till nutid. Men jag tänker på när vi jobbar med skolprogrammen nu då, som Elisabeth sa, så har vi ju delat upp det mellan de här olika perioderna. Och vi försöker också då jobba lokalt med det. För när man rör sig, för min del då, just i stenåldern, till och med vikingatid, så är det ju spännande att vi dels i samlingarna har kunnat koppla, eller plocka upp föremål som är väldigt lokala. Och också då, om man talar stenåldern, kunna tala om den allra första historien när istiden, inlandsisen släppte sitt grepp och de människorna befolkade Sverige, eller då det som blev Sverige. Och det var till Bohuslän de kom, så vi har ju föremål från den allra, allra äldsta tiden. Och vi får ofta grupper under de senaste åren som kommer ihop, så det kommer hela Sotenäs kommun kommer, hela Munkedals kommun kommer. Så då är det jättespännande att kunna ta just den här lokala historien och säga att det hände här, det hände hos er. Ni har de här spännande föremålen, de här spännande platserna och en del av er historia. Och något nytt som jag märkt också då, kanske som en i kölvattnet av historien om Bohuslän, historien om Sverige, att det kommer, ja, det är inte en trend, men vi har ju också det här spännande fyndet av Österödskvinnan som inte ligger hos oss då, ett skelettfynd som är 10 000 år gammalt. Det ligger på Göteborgs stadsmuseum, men platsen är ju då utanför Lysekil i Bohuslän. Så då har ju det snappats upp av kommunen och vi får ju också då en skola som kanske inte har varit hos oss alls tidigare, Broskolan, som ligger i närheten av fyndplatsen, som kommer till oss och vill veta mer. Så då har det blivit lite ringar på vattnet där. Det är ju spännande ändå, liksom att det plötsligt vaknar någon till liv sådär. Sen får vi väl se här, för jag kör ju igång nu då, imorgon kör jag igång med de första bokningarna. Och då jobbar jag ju mer med medeltiden, 1100 till 1350-talet. Och nu är det ju inte jättemycket kvar av terminen, så vi får se här vad de har fått med sig. Eller vad man kanske har hört av det andra. Sen ska vi ju fortsätta detta i höst också, så att det kommer ju då, utställningen kommer att ändra sig här, så att man då tar den senare delen. Och då kommer vi ju göra nya skolprogram till det också. Och också säkert, ja, förlåt Kristina. Nej, men säg du Elisabeth först. Nej, jag var färdig så. Ja, jag tänkte på respons från lärare och så också, för vi har ju frågat om de har, jag brukar ställa frågan om de har sett den här historien om Sverige, men nu är det lite för lång tid för barnen att de ska kunna riktigt komma ihåg det. Det finns ju den här historien om fara och då kanske, ja, vad är det där barnprogrammet? Det är lite sen jag, men däremot lärarna har sagt att de brukar, en del av dem plockar upp det i skolan och har det lite som en introduktion till ämnena då, när de läser förhistoria i trean och vikingatid och så, och medeltid i fyran. Så lite sådana tendenser har vi väl sett också. Det blir intressant att se om det fortsätter eftersom materialet ligger på. Spännande. Och nu då, Skansen, Eva. Hur hittar ni er? Nu har vi hört om liksom olika sätt och olika målgrupper. Ja, men precis. Jo, men vi valde att haka på de senare avsnitten som kunde knyta an till Skansen. Och i och med att vi är, Skansen har ju alltid haft ambitionen att vara ett Sverige i miniatyr. Så att vi har ju många delar som vi faktiskt kan visa upp här i Stockholm som representerar runt om i Sverige. Så vi valde att haka på de senare delarna när man kom in lite på jordbrukssamhället till industrialism och även stormaktstiden. Så vi tog fram två nya skolvisningar på det här temat. Och den ena har vi också vinklat lite och testat att köra som en visning för vuxna på eftermiddagar. Och jag trodde nog att effekten av programmet skulle komma fortare. Att det liksom skulle bli rusning efter historien. Men riktigt så har det inte varit. Men nu börjar det att trilla in skolbokningar. Så det känns jättekul faktiskt. Ja, men då är det ju lite så att vi kan egentligen inte svara riktigt på hur det gick än då. För att det är som att det är som en lite långsam våg det här, om det nu är en våg. Vi vet ju inte än. Så vad tänker ni om det? Vad tror ni om det här fortsättningen? Liksom, nu har ni varit med i görandet och planerandet och
Ja, ni har fått börjat få lite erfarenhet av hur lärare, elever, kanske barn i skolan, förskolan tar hand om eller inte tar hand om det här materialet. Vad tänker ni sen? Vad tänker du, Eva, du som ändå är på tråden så att säga? Jo, men vi tänkte ju redan från början också på det här med liksom namnet i historien om Sverige. Och där utmanade jag väl lite här på Skansen och sa att jag vill att skolprogrammen ska heta Historien om Sverige, stormaktstiden. Eller Historien om Sverige, från jordbruk till industrialism. För att jag ville att det skulle komma upp när folk söker. Folk har sett programmen och folk söker. Åh, Historien om Sverige, spännande. Då ville jag att Skansen skulle dyka upp där. Och jag tänker nog hålla kvar vid det här namnet, i alla fall ett tag till, och hoppas på att det blir lite fortsatt effekt av att folk är intresserade och vill kolla upp det här, och att vi ska dyka upp där och faktiskt få flera besök på våra visningar. Ja, intressant. Och då kan man ju undra så här, kommer ni att använda det här tv-materialet på något sätt? Alltså, eller gör ni det redan nu som för- eller efterarbete till de här besöken? Vi gör inte det här på Nej. Skansen. Hur har ni det ni andra? Ida och Marie till exempel, hänvisar ni till det här eller använder ni det på något sätt? Ja, alltså vi har ju diskuterat, det har vi ju gjort. Alltså det, om man säger som så här, det är ju många besökare som frågar om det och så där. Och vissa har missat att vi var med och bara, det var ju 2 minuter då, så det kanske inte är så konstigt. Men att man kan säga, jo, men det går, gå tillbaka och titta på det avsnittet så hittar ni oss liksom. Men, och sen är det ju också det, jag menar, alltså vi har ju liksom en snutt av vår, så att säga, våra visningar som vi riktar mot mellanstadiet, som heter En stad full av liv, där vi har liksom en del av liksom visningen som heter då Älskade barn, som handlar just om barn, där de då får titta på de här föremålen som var med i Historien om Sverige. Och då brukar vi ju liksom säga till folk, alltså till lärarna helt enkelt, att titta gärna sen. För att det kan också vara kul, så det som Kristina var inne på här då, Bohusläns museum, att det är kul för barnen att veta att det finns någonting här, hittat här i närheten, som var värt att komma med i Historien om Sverige. Och att det kan vara liksom, det boostar självkänslan lite på något sätt, och intresset. Men annars så är det ju inte, alltså vi har ju inte någonting i utställningen om Historien om Sverige. Däremot har vi ju då Utbildningsradions filmer som de gjorde, Länsmuseerna berättar, det har vi däremot i utställningen då. Flera stycken. Och ni då, på Bohuslän, hur tänker ni att ni kommer att använda det här materialet på något sätt som ju finns på TV eller i TVs arkiv? Alltså, vi har ju frågat, det har vi ju gjort, lärare och sådär. Och sen kan man ju hänvisa till det också. Men vår titel är ju Historien om Bohuslän, en del av Sverige, historien om Sverige. Det är ju vår ingång så att säga. Men visst kan man referera till det. Vad Och vi säger du, använder det Kristina? också, ja, nej, men vi använder det lite som Skansen var inne på där, att vi använder det i vår kommunikation då. Så vi har ju logotypen lika väl. Jag tänkte väl också lite där att man vinner lite klick på att använda den sökvägen. Och vi, under det här året, som Elisabeth sa, vi kör historieåret 2024, så där kommer det stå ganska stort i vår kommunikation utåt på olika foldrar och vepor och så att vi är en del av, ja, som du sa, historien om Bohuslän, en del av historien om Sverige. Men sen nästa, alltså vi kommer ju köra i höst också, sen så plockas den utställningen ner och då återgår vi till det gamla vanliga, eller kanske skapa någonting nytt. Vi är väl också på väg att se över våra basutställningar och så. Så det kan hända att det kan bli nya delar. Och sen så, även om vi själva inte faktiskt var med, så har vi de här platserna som jag nämnde, Österödskvinnan och så, den allra första tiden, och de här nedslagen. Även om inte vi har Tanums världsarv hos oss, så är det ju en del av Bohuslän. Så att, visst, vi kan ju peka på sånt som är lokalt, som kan vara kul att plocka upp och ja, tipsa lärare om att det går att använda och att de kan se det där på SVT också.
Sen Men kan annars, jag bara, ja. ja förlåt, nej Nej, var du säg. färdig? Ja. Nej, jag tänkte bara säga, vi är ju med i den digitala plattformen Sveriges historia också. Och de har ju också valt att ha en speciell del som lyfter Sverige, eller det historien om Sverige. Och där finns ju en utav, finns en ny lektion som då anknyter direkt till föremål här om det här berömda tuggmit bland annat. Så vi kan ju hänvisa till den plattformen också, den digitala plattformen. Och de i sin tur då är ju knutna då också till tv, alltså utgått från tv-serierna. De har gjort nya lektioner där. Eller vi har fått bidra med det. Ja. Ja, men det här är intressant. Det är som ett arbete under ett pågående arbete kan man säga. Jag kan ju säga att ni har ju fångat tillfället, alla tre, fast på lite olika sätt. Och verkligen skapat kopplingar, liksom utnyttjat den här, nu händer det grejer. Vi skapar kopplingar till det lokala eller till våra samlingar som visserligen inte just precis de är med, men de berör samma epok eller samma skeende. Eller. Och det har funnits lite utmaningar i det där med att ja, en tv-produktion har sin tid och sin planering och museet har sin och skolan har sin tredje. Och de där kugghjulen är inte alltid att de liksom snurrar precis parallellt med varandra. Eller kugghjul ska ju inte snurra parallellt, så det var ju dumt. Ni fattar vad jag menar. De har inte hakat i riktigt på alla kuggarna. Men kanske med tiden att de liksom hakar i lite bättre. Och det där är ju också spännande, hur länge håller effekten i sig och sådär. Ja, vi får liksom följa er på något sätt här, alla som tittar på det här och se hur det går. Om det blir ännu mer effekt vartefter. Det får tiden visa. Jag tror vi ska avrunda där och som sagt, det är ju så här att själva det inspelade materialet från historien om Sverige, det finns på SVT Play. Och kan användas av alla som jobbar i museivärlden. Användas och hänvisas till och lärarna kan plocka vad de vill. Och så finns det också Utbildningsradions material. Som ju är klippt och anpassat i 15 minuters program för skolan. Mycket mer direkt. Och det kan man också använda. Så det är väl ett tips till alla. Att man har liksom så att säga gratis förberedelse eller efterarbetsmaterial om man vill, som är lätt för skolan att hitta. Men med det så säger jag jättetack för det här samtalet.